Välkommen till Effekten! Det här är podden för dig som vill optimera arbetet runt eh, digitaliseringen. Och just idag så handlar det för mig väldigt mycket om optimering. Vi ska prata CEO. Mikael Wahlgren, välkommen! Tack så mycket Jonas, kul att vara med! Eh, sökpodden är en populär podd. Eh, vi pratade lite innan här, ni har en nördig podd om sök. Vad ja. <laughs> bara ta upp det först Mikael. <laughs> ja, alltså i, i många andra kanaler där vi eh agerar när vi utbildar så, där, så, så, så kör vi på en ganska grundläggande nivå. Men när vi skulle köra podd så bestämde vi oss att det här ska vara nördigt. För de nördigaste nördiga inom sök. Och eh, vi trodde väl kanske att publiken skulle vara ganska smal för det. Men det har visat sig att den är, den är ganska stor trots att vi ändå då kör på svenska. Och nu ska vi ta det bästa ifrån sökpodden och prata just om CEO. Alltså Search Engine Optimization. Va? Ja. Eh, och vad är CEO för dig Mikael? För mig handlar det om att man ska synas när ens kunder letar efter det du har att erbjuda. Och det gäller ju oavsett om du säljer produkter och tjänster eller om du, du vill visa upp din information. Alltså för mig är det... CEO lika med Google, är det så? Ja, i Sverige är det ju det. De har ju 95% av marknaden i Sverige ungefär. Så i, i Sverige skulle jag säga att det är lika med Google. Tittar man på andra länder i USA så de, är, de, är de fortfarande dominanta men inte lika dominanta och på marknader som i Ryssland och Kina så är de ju inte störst ens. Så att, det är ju lite olika men för oss här i Sverige så är SEO lika med Google. Och, och det, det, Vi kommer säkert in väldigt mycket på att prata just om Google och, och hur de jobbar med sitt, sitt sök ranking system och, och mm. vad de kallar det för någonting. Mm. Men, men handlar det inte om CEO att flörta med en akademiker? Hur menar du då att? <laughs> att en akademiker jobbar med det är noggrannhet, det är genomarbetat, det är faktabaserat, det är användarvänligt. Alltså, du måste använda allt ditt arbete runt din webbsida och mm. där du publicerar på nätet. Runt just att jobba med som en akademiker. Har jag rätt där eller är det bara jag, jag, någonting som jag har lärt mig? Nej men på ett sätt kanske man kan säga det. För det handlar, handlar om att vara väldigt trovärdig kring sitt ämne. Och är man det så är det mycket mer sannolikt att Google kommer vilja att visa, visa upp ditt resultat. Så, så absolut, alltså, att om man, om man har en en, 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 en säg, akademisk eller vetenskaplig approach till liksom ämnet man håller på med. Att man skriver mycket om det och man skriver bra om det. Eh, så kommer det absolut ge en fördel. Och, och som jag förstår det när det gäller Google då. Så, så är det vad man, vi försöker uppnå med allting vi producerar. Det är att komma på första sidan när man söker på ett ord i Google. Man kommer till den första sidan som Google presenterar ja. av sökresultat. Allting annat är döden eller? Är inte riktigt kanske så exempt, men nästan. Alltså, det, det beror lite på vad det är för sökning och sådär. Men i, i grova svängar kan man säga att i alla fall 90% väljer att klicka på någonting på första sidan. Och det känner nog alla sig igen sig att Det är ju sällan man går till sida 2 och 3. Så att det, är liksom, det är på första sidan, det är det som gäller. Och det är också en enorm skillnad på plats 10 och plats 1. Så man ska ju oftast inte nöja sig med att man är på, på första sidan. I alla fall inte på ens viktigaste sökord. För då finns det mycket att känna att, att kliva upp ett par steg. Och jag tror att den som sitter och lyssnar på nu säger så här Mikael, ge mig tips. Och det, vi kommer ta lite steg fram till, till framgång med CEO lite senare i, i här på slutet. Men, eh, för mig så handlar också Googles sökresultat om en algoritm och den har följt med oss nu ända sedan Google från början eh, skapade eh, sin sökmotor. Eh, och när jag har varit med och, och, och jobbat med CEO, vilket det inte är så mycket då, så, så har det varit just hur man tar sig in och, och tänker som den här algoritmen. Är vi fortfarande där eller är det något nytt nu de senaste månaderna och åren? Nej, det är på samma sätt att det är en algoritm som styr, eller algoritmer som styr sökresultaten. det är väl stora skillnader eller kanske att de har blivit mer avancerade. Men du måste ju förstå i grova drag hur algoritmen fungerar för att annars kan du inte leverera det som den är ute efter. Google själva kanske inte tycker att man ska tänka så mycket på algoritmerna. Men för att du ska lyckas med SEO eh, så bör du ju ha en, en ganska bra förståelse för hur algoritmerna tänker. Och Det här med algoritmer, det, det förstår jag, det är tre föredrag från dig och eh, lite så. Men, och du mm. har väl inte kanske svaret på alla frågor heller där? Nej, det, är inte ens de, det finns nog ingen på Google som vet exakt hur det fungerar heller. Så att det, det, det finns ju ingen manual eller så där, utan det det, det är ingen som vet med, helt, med full säkerhet. Istället så kanske det är bättre att eh, fråga på exempel där du känner att det har varit projekt eller det har varit kunder som du känner att de här har ju lyckats med sin CEO. Vad, vad har de gjort för någonting för att komma rätt? Nej men om man eh, kopplar an till din, din, din fråga kring det att man ska tänka lite akademiskt. Så, så det finns ju några sajter som är väldigt tydliga. att De, de talar till algoritmerna algoritmer på helt rätt sätt. Och En sån sajt är ju Wikipedia. För det Wikipedia gör är att de har delat upp sitt innehåll efter ett ämne slash sökor. Det är väldigt uppdelat från sida till sida. De har väldigt mycket innehåll, bra innehåll oftast, om det här ämnet. Och Det är ju sånt som Google älskar och det är också någonting som attra attrahera länkar utifrån. Om man tar en svensk motsvarighet så skulle jag säga att, att vårdguiden eller 1177.se gör det på samma sätt. Att de är väldigt auktoritära inom sitt ämne genom att de har skrivit mycket, de har skrivit bra och de har delat upp innehållet på väldigt smart sätt utifrån vad vi söker efter. Vad är smart sätt? Ja, men, att, att de, de, det är ämnesbaserat så att man inte skriver om, sa, om flera saker på samma sida. För när man googlar efter någonting så är man ute efter just det, man är inte ute efter någonting annat. Så att, att man har liksom delat upp man, man har, när man har tänkt sin site-struktur, så, så istället för att till exempel blanda olika saker på, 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 på en sida, så har man en sida handlar om en sak. Och det här är ju exempel på sådana som kanske inte är så kommersiella. Ja. Finns det några andra exempel på ja, mer kommersiella sa, saker? Zalando skulle jag också tycka att det är ganska bra. Även om de är i en ganska komplex nisch och där finns säkert saker som de kan göra bättre. Men de har också förstått och tänkt till kring hur deras kunder söker. Alltså det kan man se på deras kategorier om man går in och, och, och köper på Zalando. Att de har liksom under deras jackor så har de en kategori för dunjackor. Och det är ju för att de vet att är det är folk är ute efter att söka dunjackor. Då måste vi ha en sida som svarar upp mot det. Det räcker inte att vi har en, en, en sida som handlar generellt sett om jackor. Eller handlar om massa olika sorters jackor. Ska jag synas på dunjackor? då måste jag ha en sida som, som verkligen svarar på, på, på den frågan. Och då kanske det är väldigt mycket också eh, man funderar på hur, hur vilka personas har man som besöker den här, den här sidan också? Så det är inte bara smart att bygga upp struktur. Utan det är väl också, vad är det för besökare vi har? Och vad ställer de för frågor? Såklart. Då, för att man ska också tänka att den, den enorma styrkan i Google jämfört med nästan all annan form av marknadsföring. Är att vi, vi vet ju intentionen bakom varför de kommer till oss. Och, för, i, för det avslöjar de gärna de, när de googlar. Så är det någon som googlar på att köpa dunjacka. Då vet vi att den här personen sannolikt vill köpa en dunjacka. I alla andra fall så får man ju kanske gissa sig till den här typen av sak. Och det, man måste utnyttja det max. Att man vet det. Och Det är egentligen den stora styrkan på Google, att vi vet om det. Är det några mer sådana bra exempel som du har lokaliserat? Nej, jag skulle säga att de här är... Alltså de, om man tänker kring... Jag kan tänka Wikipedia, även om det inte är en kommersiell sajt. Så skulle jag säga att om man tänker likt Wikipedia, att man försöker göra det ämnes dela upp sin sajt kring olika ämnen eller kring sökord och vara väldigt duktig kring varje grej. Då kommer man väl långt även med kommersiella sajter. Och det, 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 där, det där är ju intressant att få höra lite mer om, för att vi, mm. då, då är vi inne på det här jag vet att du nämnde nämnt till mig att en femstegsplan har du framför dig. Hur jag lyckas med CEO här. Så, mm. så, hur, hur ska, vi, ska vi börja på steg ett? Absolut, vi tar första steget först. Och det, det är ett steg som är ganska lätt, vi upplever det det bland våra kunder, att det är ganska lätt att man springer förbi. det. Och steg ett handlar om att man måste sätta ett tydligt mål. Och Det är ju liksom viktigt med allt man gör. All form av verksamhetsutveckling och all form av marknadsföring är det viktigt med, med tydligt mål. Men här händer det ganska ofta att, att, att kunder kommer till oss och liksom har bestämt att vi ska synas på Google. Men de kanske inte riktigt vet varför ännu. Och det är en extra viktigt när det gäller SEO. för att den stora styrkan återigen, med SEO är ju också att det är så väldigt mätbart. Att du kommer kunna i slutändan avgöra, är det här lönsamt? Fungerar det här? Fungerar det inte? Och en förutsättning för att du ska kunna göra det och sen optimera ditt arbete, det är ju att du har någonting att mäta mot. Så att Det är väldigt viktigt att man sätter de här mätbara målen. Oavsett om det är att, att du som Zalando, att du vill generera försäljning, eller att du som vi som är en byrå vi vill ha in förfrågningar eller att du, om du är Aftonbladet så vill du kanske ha mer trafik. Så mm. du, du, du måste sätta dina mätbara mål. Det, är också, det, är också att, det jobbar ju med i all som verksamhet, ja precis. Det är ju ja. Att vara tydlig på det så att det inte bara är att vi ska ha, vi ska ha google annonser. Ja. ja, det är bra. Det är, bra. Ja. Och, och det är liksom extra viktigt här för att annars får man inte ut det här liksom som är den enorma styrkan av Google. För att du kan inte optimera om du inte har någonting att optimera mot. Vad har vi som steg nummer två? Det är ju, när man har bestämt vilka mål man har så ska man ju då välja de här sökorden som man ska synas på. Och då, då handlar det helt enkelt om att man måste fundera igenom vad ens kunder googlar efter när de söker dina produkter eller tjänster. Och här, här gäller det att vara lite kritisk. Här är det lätt att man för sakens skull tar med sig lite, ja men det är väl bra att ha det här sökordet. Man kan tänka sig att man är Pineberry som, som, som vår byrå heter, vi hjälper ju företag på, på Google och Facebook. Vi skulle kunna tänka så att ja, vi vill synas på ordet marknadsföring. Men då kanske man ska tänka hur många som googlar på marknadsföring är ute efter det vi erbjuder. Det är ju ganska få. Mm. Och då är det sannolikt, det kommer aldrig bli bra. Du kommer liksom, om du mot förmodan skulle kunna lyckas ranka på det här sökordet. Så kommer de, de flesta som googlar och kommer in till oss, kommer ändå bli missnöjda. Så det kommer inte bli bra för någon. Så tänk till på sökordet. Inte utifrån reflex, utan utifrån vad är det egentligen vi erbjuder för någonting. Och vad vi vill att besökarna ska ta sig till oss. Med. Ja precis. Och så kombinerar man det sen med sökvolymsdata som det finns i ett verktyg som heter sökordsplaneraren som är en del av AdWords som är då egentligen den andra delen av Google-annonserna på Google. Där då kan du få liksom en känsla för hur många som googlar på de här sökorden varje månad. Och för att det räcker ju inte att det är relevant för dig, det måste ju också vara att det är någon som googlar på det. Och det där är väl viktigt att påtala också att Google hjälper oss väldigt mycket i våra val. Hur vi ska eh, köpa saker av dem egentligen när det gäller AdWords, alltså sökord. Så. Precis, här, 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 de hjälper ju inte oss kanske så mycket när det gäller SEO. För de, om man ska vara rent krass så kanske inte Google tycker att man ska. De tycker inte att man ska tänka för mycket SEO. De vill ju att man ska annonsera på AdWords. Precis som vilket företag som helst, de vill ju tjäna pengar. Eh, därför har de ju ett väldigt bra eh, verktyg för att titta på sökvolymer. Men det krävs ju då att du är en betalande kund hos dem, alltså att du annonserar på AdWords för att få tillgång till den datan. Men den datan är extremt värdefull även för ditt seo arbete Nummer tre är ditt steg här. Ja, Nu har vi ju målen och vi har sökorden. Och Det gäller ju sen att skapa ett innehåll utifrån, eh, utifrån de här sökorden så att Google förstår att det här är det din sajt handlar om. Det är det här du är bra på. Och Då gäller det att dela upp det. Liksom. Som jag nämnde tidigare, alltså en bra tumregel är att varje sida på din sajt ska handla om en sak. Alltså om ett sökord eller ett ämne. Då, då kommer du ganska långt. Och sen gäller det, liksom att, att, att det finns ju olika element på varje sida som är viktiga att använda för att berätta vad, för Google vad den handlar om. Men de viktigaste skulle jag säga är liksom titeln på sidan, rubriken och brödtexten. Om du berättar där vad sidan handlar om så, så har du skapat förutsättningar för att kunna synas på just det sökordet. Var korrekt i ditt innehåll kan också vara det du säger? Ja, alltså om du till exempel har en sida som, som handlar om fidget spinner. Då behöver du mm. nämna det liksom i, i, i titeln och i rubriken och också nämna det i brödtexten. Det är inte så att du behöver nämna ett visst antal gånger men det måste nämnas. För att det säger sig själv. Det är ju här algoritmer som läser av det här. Om du inte nämner det du vill att sidan ska synas på så kommer Google inte tycker att den handlar om det. Och, och Det är väl till och med så att man måste se till att bilderna även har en bildtext eh, som innehåller det här ordet? Ja, och på bilderna är det framförallt en, en sak som heter alt-tagg, eller alt-attributet som är det viktigaste. Det är ju även det som hjälper synskadade att förstå vad en bild eh, visar. Och där behöver man ju berätta, för att den bilden ska kunna komma upp på en viss sökning, så måste man ju berätta vad bilden Visa. Där ska man ju inte i sig gå i fällan att man nödvändigtvis lägger in sökord för sidan om det är så att det inte är det som visas på bilden. För Man ska ju berätta vad bilden visar och inget annat. Nummer fyra är ditt steg till succé. Ja, då, nu har vi ju innehållet och det som Google sen det här kan, vet jag att en del tycker att det är lite märkligt men att det som sen Google använder som en av de viktigaste faktorerna för att välja vilken av alla de här sajterna som har det här innehållet, det här ämnet som ska synas högst. Det är de som har flest länkar från andra sajter som pekar till en sajt. Jag brukar se det som röster. När man länkar till en annan sajt så röstar man på den i Googles ögon. Sen är det inte ett helt demokratiskt val utan är det så att man själv har jättemånga röster till sin sajt, det vill säga att det är många som länkar till mig, då betyder min röst också mer. Så, så liksom en drömlänk att få i Sverige det är om man skulle kunna få regeringen.se att länka till mig. För då vet man att det är många som länkar till den. Den är väldigt trovärdig. Och det kommer det hjälpa mig att synas på Google. Om jag nu refererar till sociala medier här, är det bra mm. i det här? Eller är det... Ja, alltså det, alltså det ger ingen... De, de länkarna, generellt sett kan man säga att de länkarna räknas inte in i det här. Däremot är det såklart jättebra att synas på sociala medier, men du kommer, du kommer inte synas bättre på Google på grund av det. Är det därför bättre att vara hos någon bloggare eller få någon referens ifrån ja, någon, ja, någon nyheter? sajt? Ja. Exakt, exakt. Och om vi snackar SEO-ranking så är det de länkarna som räknas. Och Det finns ju jättemånga olika sätt som man kan tänka hur man ska få de här länkarna. Men ett, ett, ett tips som jag tycker funkar för i princip alla sajter det är att tänka i sin närhet. Alltså ens kanske leverantörer, eller ens partners, ens vänner, ens kanske kunder. att det är ju Sajter som det är ganska naturligt att de länkar till en. Och då kan man säker på att de gör det också. Och, och här kan, kan Google lista ut att man håller på och fuskar? Alltså att man köper in eh, fusklänkar? Mm. Ja, och det kan de ju göra liksom, när det gäller allt. Det kan de göra, göra även när det gäller ditt innehåll på din sajt. Att om du gör någonting som de inte riktigt gillar eh, så finns det ju alltid en risk. Eh, men jag skulle säga att i det, det här exemplet som, som jag tog, om du ber dina leverantörer att länka till det. Så skulle jag säga att det är inte riskfritt, men det är relativt låg risk. Jag brukar säga att den, den största risken med SEO är att det inte gör någonting alls. <laughs> ja, det är sant. Eh, nummer fem, och sista punkten i din lista? Ja, den fem, femte punkten är ju liksom att man ska utvärdera resultatet. För att en, en sak som kanske en del upplever lite frustrerande med SEO, är att man aldrig riktigt blir klar. Utan när du liksom har gjort alla de här första fyra stegen så gäller det att se vilket resultat gav det, vad lyckades, vad lyckades inte. Och framförallt om du har satt dina mål från början så kan du utvärdera om det här verkligen blir lönsamt, om det gav den effekten eh, som du önskade. Och sen är det bara att börja om igen, att, att kanske hitta nya sökord, skapa nya sidor och jobba mer med länkar. Så det blir liksom som ett hjul som går runt. Och det är en iteration. jag tänkte just att säga det, jag mm. förstod mm. att du hade det. Där. För att vi pratade om nummer ett, var målet Två mm. var, fundera på dina sökord. Ja. Tre, det var innehållet. Relevant ja. innehåll, håll i till ett ämne. Och sen var det länkar från andra sajter på fyran och sen utvärdera ja. resultatet. Och sen så ja. itererar vi om igen. Exakt. Vi kommer att lägga ut listan på effekten.se också ska jag säga. Men, mm. men, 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 men om jag är duktig på det här, det här kräver ju massa tid. Det här har ja. inte jag tid med säger man kanske. Eller? Ska man ta sig tid med här du? Alltså, vi googlar mer än 50 miljoner gånger om dagen i Sverige. Mer än 90% av oss svenskar googlar innan vi gör ett köp. Det betyder ju inte att vi köper på nätet kanske. För det är ju fortfarande så att om man köper bilar så gör man det hos bilhandeln, Men man googlar ju innan. Så jag tycker det känns lite oansvarigt att säga att man inte har tid att synas på Google. Alltså jag tycker inte det argumentet håller. När det är kanske den, för väldigt många företag skulle jag säga att det kanske är den viktigaste kanalen att synas i. Hur är det med Facebook i förhållande till det här som vi har pratat om? Är det relevant där också? Ja, Facebook är också jättebra. Det är ju ett, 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 jag skulle säga ett komplement till Google. Den, den stora skillnaden är att på Facebook har du lite större möjlighet att nå ut till en ännu större grupp människor. som då, borde vara intresserade av det du har att erbjuda. Medan på Google så vet du att de är intresserade för de har ju googlat efter någonting som är relevant för dig. Så de, jag tycker ofta att de kompletterar varandra ganska bra. Som en slutdel här Mikael, vad mm. ser vi för trender framåt? Vad, vad, vad känner du sådär att det här är vi på väg till? När det gäller Google då? När det gäller CEO i stort? Ja. Alltså, jag får den frågan ganska ofta. Jag har ju hållit på med det här i 10-15 år. På ett sätt så säger jag liksom att det kommer vara ganska mycket samma som det har varit. Det ändrar sig inte sådär jätte, jättemycket. Men det finns ju vissa saker som Google sätter mer och mer vikt på. En är såklart att hastighet, att en sajt är snabb, är någonting de värdesätter mer och mer. Och det finns ju alla anledningar i världen att en sajt ska vara snabb. Förutom då SEO, då det finns ju större anledningar än SEO. Så det är ju en sak som, som kommer. En annan sak är ju det här såklart med mobilen. Att, att det, det blir mer och mer viktigt hur det ser ut i mobilen jämfört med hur det ser, ser ut på, på datorn. Och att Google primärt kommer att kolla på hur dina mobila sidor ser ut. Och jag skulle inte säga att de kommer att strunta i dina datorsidor, men det kommer att vara de mobila sidorna som är de viktigaste. Och den tredje, tre, tredje trenden skulle jag säga är att de börjar använda algoritmer som har artificiell intelligens. Att de försöker förstå, alltså de lär sig själva vad som är bra sökresultat. Oerhört intressant Mikael. Mikael Wahlgren finns i Sökpodden. Gå mm. till där ni hittar poddar och så söker ni på Sökpodden. Där gräver ni ännu djupare än det vi har pratat om här har jag förstått. Ja, en gång per månad så gräver vi väldigt djupt. Vad är det som är aktuellt just nu i Sökpodden? Alltså jag tror till, till nästa avsnitt ska vi nog bland annat beröra länkspam och huruvida det kan påverka i negativt eller inte. Tack återigen Mikael. Tack själv Jonas. Vi kommer lägga ut din checklista här på effekten.se också.